och Koffe träffar sin flickvän. I'm ready. Så Koffe, kär som han är, passar på att skolka lite och äta lunch med sin flickvän Ree. Vi har beställt grillat kyckling på gatan. Ska vi smaka vad det smakar idag? Koffe har verkligen funnit kärleken här i Thailand. Och han har upptäckt en stor kulturell skillnad. Thailändska tjejerna, de är hjälpsamma. Jag kommer hem, jag hittar mina sockor och underkläder, allt tvättade. Utan att man ber. De har den här gamla traditionen ännu kvar. Jag tror inte att en svensk tjej där hemma skulle tvätta ens underkläder. Utan det får du själv sköta om. En annan stor skillnad är att mannen alltid bestämmer i Thailand. Även om man försöker fråga Ree vad skulle vilja göra idag. Så då kommer alltid på deras engelska, up to you. Du väljer. Och de godkänner vad du säger. Ree arbetar som massös. Och det gillar Koffe. Ska vi få oss en klassisk thai-massage? Jag ska sitta gott efter arbetet. Okej, okay, nu? I'm ready. De flesta de hittar sina tjejer på barerna. Men henne hittade här på massagestället. Det var det bästa massagen jag varit på. Sen det ena ledde till det andra. Och första kvällen så sov hon med alla kläderna på under en handduk på kanten av sängen. Att thailändarna har sin egen kultur så det är ingenting som man kan med våld försöka åstadkomma. Det tog sin lilla stund i början. Vi har gjort ganska mycket tillsammans. Vi har varit även i Finland. Fick hon träffa min familj och jag tror nästa gång när vi har semester så tror jag att det är dags för oss att resa upp och träffa hennes familj.